Nej, men hej Olof! Hej! Vad gör vi här då? Vilken snygg mössa då? Tackar! Hurra! Nu är vi på gång igen. Mot ett nytt storartat fiasko. Och lös fin mössa på oss. Sätt! Ja, ut på Bonneville, saltöken! Brrr! Det är kall saltöken det här, hör du. I fjol var det en smaltöken, för det är smalt. Ja, vi drunknade med kört här ute då. Ja, då har det varit blött. Ja. Det är inte sämsta väder i år, inte. Inte. Olle då? Hej Olle! Hej hej! Hur ser det då? Det är fartrekord i år. Oj, vad ljust det var. Oj, oj, oj. Here is a lot of very excited racers on the like. There is the track. I go fast on that way. Oh, there are no sorts of spreading span there. Fine there, it's good. Nude with lyse. Hey, well, hey! I'm from Expressen. Yeah, yeah. Bananexpressen. Va? Går det bra? Ja, det går bra. Har fått någon depå i år? Ja, det ser så likt ut. Aldrig någon ut. Samma gamla skit. Får spara musik i alla fall. Lars Åkest att prata med. Eller är det Karl den 16 Gustav, tror jag? Han har lagt ut lite grann. Ja. Ja, det ser bra ut det här. Den här dagen slut snart. Gå och lägga oss klockan 7. Då är ordning imorgon. Slut på de här tiderna man är ute och rumlar till 3 på morgonen. Hur, Olof? Länge sedan den är. Så har de folköl direkt. I alla fall jag. Man har fyllt terrassen. Ja. Jag hoppas det är en ölflaska du gömmer. Sitter det annat du sitter och kliar på? Nej, hej Olle! Hej! Ja, du är med då? En öl! En öl? En öl! Det är väl värd, va? Alltså, kom, va? Här nere han. Ja, där nere. Det är kul där kanske. Det är pläsklubben, tung längre än snoppklubben. Good night. Hej Åsa! Vilken snygg massa då! Tack, den är ny för dagen! Hej! Vilken ful massa då! Den då! Ja, den var snygg! Ja, vad är det här på gång då? Här har vi crewet! Det är inte du som är crew chief! Oh man! Vad gör ni för någonting? Ja, nu ska vi göra en provsnurving av storpicken här. Brölstruten! Ja, brölstruten ska provandas! Nej! Skrämma bort pensionärerna från... Årsunda campingen. Ja, dels det, så ska vi jämna ut startbanan. Ja, det är riktigt. Det är det som fint ska vara. Det är det bort. Som ska till nu. Ja. Taking a thrust measurement of the fullfjett skoter. With the fear wheeling on the rear end. Spectators.